Livet. Vi föds, utvecklas och upptäcker världen. Vi flyttar gränser och söker utmaningar. Nya skepnader, nya rön. Sorg och bakslag å ena sidan. Glädje och uppfinningsrikedom. Men nej, men vänta, vadå? Nej, vi gör om. Vi på Kunskapskanalen vill leva som vi lär. Därför gör vi om oss med ny fullproppad sajt och mobiltjänst där du lätt kan hitta alla våra fantastiska program förpackat i en helt ny tydlig design. Nya kunskapskanalen.se. Hela vår magiska värld samlad på ett ställe. Välkommen!